I väntans tider mot en riktigt, riktigt tuff kvartsfinal mot... Under tiden så minns vi tillbaka på framgångsrika mästerskap genom att ställa de svenska fansen och Tre Kronor mot varandra i VM:s hetaste quiz. Hur många perioder förlorade Sverige under VM 98? Hur många perioder? Ja, tusen skulle kunna veta det. Fem, jag har ingen aning. Tre. Ja, det är fyra. Tre. Nej, noll. Noll? Det är världsklass. Jajamensan, fattas bara! VM-guld 1991. Vem gjorde det avgörande målet i finalen, Kurre? 91, det var 92, det var 91. Det var Mats Sundin. Korrekt, du kan din historia. Ja, det kan jag. Det var ett fantastiskt fint mål. Bengt-Åke Gustafsson banade väg för Sudden och han nöp in den där. Det var ett jäkla fint mål. Ser Mats Sundin. Snabbt. Ja. Vem var Sveriges bästa poängplockare under VM 2018? Då säger jag... Vi går till reklam här och så återkommer vi snart. Var det Mika eller Rickard Rakell eller Jan Mark? Det var deras första kedja, de var riktigt bra. Helt rätt, Rickard Rakell. Ja, det var det jag tänkte säga. Det är helgarderad med. Ja. Vilket år tog Jakob Marksson sitt första VM-guld? 2013. Snabbt! Ja, hemma-VM. 17. Nej, 2013. Det var inte bra. Men du gjorde ditt bästa. Ja, jag försökte. Hela kroppen var med, men det sket sig ändå. Tre Kronor vann ju guld 2017 mot Kanada i finalen Sudden Death. Japp, där var vi på plats och såg. Vart spelades finalen? Fan, var är det nu? Köld. Vad heter arenan? Ice House. Helt fel. Lanxess Arena. Lanxess, just det här. Köld. Ja, men arenan. Jaha, vilken arena är det? Vad fan hette den då? Pass. Ja, pass. Ja. Ni har ett rätt här. Lanxess Arena. Ja. I Köln. Ja. I Köln. Hur många VM-guld har Sverige om man lyckas vinna detta år igen? Jag vet inte. Det är upp med 10-12 kanske. 12, helt rätt. Oj, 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 den där ja. Tack, tack. Hur många VM-guld har Sverige om man lyckas vinna här nu i Slovakien också? Åh, fan. 6, ska vi dra till med? Ja, det tror jag. Nej, jag har en annan gissning. 12. Ja. Rätt! Nej! Wow. Ja, bra. Tack så mycket. Tack! Åh, vad var det?